Hur renar du din fasta från tillkortakommanden och brister? Hur får du in glädje i de fattigas hjärtan så att de får känna glädjen av Eid så som du känner? Jo, detta genom att du betalar Zakat al-fitr. Fundera över denna rapportering från Ibn Abbas, och må Allah vara nöjd med honom. Han nämner att Allahs sändebud, Sallallahu alaihi wasallam och lade Zakat al-fitr för att rena den som fastat från lättsinnigt tal och tvister samt för att ge mat åt de fattiga Zakat al Fitr är obligatoriskt över varje muslim som har den mängd mat som är mer än vad han och hans barn behöver under just den dagen Du ska betala för dig själv och de som du ansvarar för såsom din fru och dina barn Du behöver inte ha en viss summa pengar för att ge Zakat al Fitr då detta inte är något villkor den fastställda mängden som är obligatoriskt att ge för varje individ är en sa, vilket motsvarar cirka 3 kg och man ger av den basfödda människorna i landet äter av. Det kan till exempel vara dadlar, ris och linser. Det är rapporterat från Ibn Omar, må Allah vara nöjd med honom att han sa Allahs sändebud, Salah Sallallahu alayhi wasallam, Och låt det att Zakat al Fitr ska betalas i form av en bestämd mängd dadlar eller kun. Alla muslimer måste betala den, oavsett om personen är en slav eller fri, man eller kvinna, ung eller gammal. Han beordrade att den ska ges innan människorna beger sig till eid Däremot blir det obligatoriskt att ge Zakat al-fitr redan efter solnedgången den sista dagen av Ramadan Men det är bättre att ge den innan man beger sig till Eid-bönen så som det nämns i hadithen ovan Det är även tillåtet att ge den en eller två dagar innan Eid då månaden antingen kan sluta på 29 eller 30 dagar Den som däremot inte skulle ge av sin Zakat fitr innan Eid-bönen hamnar i synd, förutom om man har en giltig ursäkt och personen skulle fortfarande vara ålagd att betala efter bönen